här var ju en ganska lindrig rötlagning. Du kan få se bara som ett exempel på en båge som du just har gjort klar. Oj då. Hur det verkligen kan se ut på. Oj. Hur det kan se ut när jag har gjort en ny. Då blir det lite skillnad, ser du? Ja. Och här har vi ju lite grann av våran tänk att vi kör med träpluggar. När vi tappar ihop dem så gör vi som man gjorde förr i tiden. Allt för att man ska kunna demontera bågen. Mm. Den är inte limmad, den är inte ihopsatt med lim eller någonting, utan bara träpluggarna som håller ihop. Hm. Så behövs det renoveras, slår man ut träpluggarna. Så den här ska ersätta den här alltså? Ja. Mm. Bakgrunden ligger ju 25 år bak i tiden som jag började på yrkesskolan som möbel- och inredningssnickare. Det finns ett stort intresse för allt som är gammalt. Från när man var liten, man samlade på gamla grejer och åkte på auktioner. Ja, nu är vi i rådhuset och här har vi varit under ett års tid och renoverat alla fönster. Och sen under jobbets gång så fick vi en förfrågan om att tillverka ett par nya dörrar här på baksidan av rådhuset. De som var här var väl insatta på 60-talet i teak. Men vi hade väl åsikter om att det hade varit trevligare att ha någon modell äldre. Och det gick igenom. Det är ju kul om man nu ska göra en ny dörr. Så är det ju roligt om det görs på gammalt sätt. Ja, men då så. Bra, då, men då kör vi på det här. Då fixar du det där och så ringer du mig när det är klart. Ja, det blir bra. Bra, tack. Hej. Hur känns det att se den här dörren som du har gjort på plats i rådhuset? Ja, det är ju... Fan, jag vet inte vad det heter. Vad det kallas när det är någonting som är... tillfredsställande. Ja, just det, men då tar vi ordet jag försökt hitta i latin. Ja, jag förstår det.